This is UFO boy. Nu ska vi ha skoj. Dab. Ja, det är min nya intro. Kommer använda det i varje video som jag gör redan efter. Och nej, vad jag har lovat. Ni ska vara välkomna tillbaka i alla fall till ännu en video här på min kanal. Det är varmt idag. Det är äckligt och kvavt. Det kan glänsa lite i min glansiga stora panna här. Är den stor? Nej, den är inte stor. Men ganska högt hårfäste. Vi ska fortsätta i den här härliga Minecraft-världen. Och vi ska göra texturer idag. Jag har ju gjort till exempel då Kalle Anka här, jättefin. Och en fin kossa med djävulshorn, för att kossor är djävulen själv tydligen. Vi har även gjort grisar som ser jätteelaka ut. Alltså alla djur är elaka. Sen hade jag faktiskt häxor här en gång i tiden, men de försvann. Jag vet inte vart de är. Här är Arnold. Arnold har en lång tunga. Så då är vi här inne på den här sidan igen som heter Nova Skin. Och här kan man ju måla allting som finns i Minecraft direkt i webbläsaren och sen spara ut filen. Så vad ska vi börja med först och främst? Ah, titta här! Vi har faktiskt en creeper här. Och vet ni vad? Jag ska berätta lite historia om creepern. Creepern började som en misslyckad mob kan man säga. Notch, som skapade Minecraft, han ville göra en gris. Men han skrev in fel siffror så att den blev på höjden istället för på längden, bredden. Så den här kroppen skulle egentligen legat ner så. Men sen tyckte han om den så mycket så att han behöll den som en egen mob. Och det blev då en creeper som spränger skiten och allting. Så då tänkte jag då att varför inte göra det till en gris, eftersom det skulle varit en gris från början. Så vill jag nu rita enbart på huvudet, då kan jag högerklicka på huvudet på den här. Då kan jag rita överallt här. Så jag tänker vi börjar med att vi gör en rektangel här. Fan, ser en gris ut? Det är så skär. Hur får man till den där färgen? Typ så där eller? Är det någon rosa grisfärg? Ja. Why not? Okej, vi köper den. All right, nu när vi har ansiktet, då skulle vi kunna börja med ett tryne. Vi ska göra det väldigt verklighetstroget här. Titta vilka söta grisar vi hittar. Jättefint. Grisen ska jag ha utgår från det här. Den var fin. Det var en fin gris. Kan man göra så och sen typ två svarta prickar på sidan? Nej, det ser jättekonstigt ut. Det ser ut som en villager. Att det här är näsan då och sen ögonen på sidan. Det blir inte bra. Ja, varför inte? Så har de två små ögon. Ska vi ha ögonen? Ska vi se. De har ju lite på sidan faktiskt. De har ju inte ögonen rakt framifrån. Så den kanske borde ha ögonen så här. Jag kan sätta ögonen så här till och med. Så. Titta vilken fin gris det blir. Det är fan bäst. All right, så nu måste vi bara måla hela kroppen helt rosa. Wow. Okej, okay, det där var jag inte beredd på att allting skulle målas rosa. Men då använder han tydligen samma bentextur till alla då, eller? Då som jag börjar rita här, då målar den på de andra också då. Ja, det gjorde den. Aha! Men då tänkte jag så här att vi skulle kunna göra lite så här smutsfläckar på den här. Så att man ska kunna se att den inte blir så, för det finns ingen skuggning på den här liksom. Men gör lite så här lite bajsiga fläckar. Särskilt här i rövområdet. För jag vet hur grisar är. De badar i gyttja och sitt eget bajs. Sitt eget bajs vet jag inte ifall de badar i, men jag vet att de badar i gyttja i alla fall. Och av någon anledning så blev det faktiskt rätt bra det här. När jag bara sitter och petar ut massa skit. Det ser rätt schysst ut faktiskt. Okej, okay, då har vi alltså gjort en gris. Då ska vi spara ner den här jäken. Då ersätter vi den då. Nu finns det ingen återvändo. Så det enda jag behöver göra nu är att reloada. Vi ska se hur creepern ser ut först och främst. Här har vi då en helt vanlig creeper. Men trycker vi F3T nu så kommer vi ladda om det här till en gris. Och då har vi då våran fina gris som tydligen går baklänges. Bra David! Men vet ni vad? Det blir perfekt. Det var meningen. Ingen skada skedd. Det är därför de är så äckliga de här grisarna. Det är enkelt fixat. Med lite YouTube-magi så kan vi fixa det här.
där! Nu går den åt rätt håll. Nu då, går den åt rätt håll nu. Yes! Okej, vad bra, skönt. Då fixar vi det. Då har vi en avlång gris. Nu borde vi leta efter något riktigt... Idé! Det vet den här buttisen. Den ser nästan exakt ut som... som Batman. Var finns det en Lego Batman-dräkt? I want it. Lyxig maskeraddräkt för vuxna. Ja, why not? Den här kan nog vara ganska enkel att göra. För att man kan utgå från typ en sån här popfigur nästan, va? Det enda vi behöver är ansiktsfärgen och sen liksom gör man masken över. Vi kanske till och med kan göra den här dräkten. Vi börjar med huvudet i alla fall. Och om vi då börjar med själva färgen. Det är ju typ inte helt svart. Vi tar lite den nere så här gråsvart. Så. Så väljer vi någon så här Batman skinnfärg. Vi tar den här färgen då. Typ där. Så tar vi den färgkoden här då. Och det ska vi bara kunna klistra in där, va? Så. Nice! Okej. Okay. Då har vi våran mun till Batman här. Och det, då tänker jag mig att det ska vara typ en mun här. Han är ju jättearg. Så. Alltså han vita ögon. Så högt upp. Så. Jag är så sjuklig i halsen. Jag kan inte skratta ordentligt. All right, jag är nöjd. Perfekt. Det ser nästan ut som Musse Pig egentligen med de här öronen. Men jag tänker eftersom det är en bat så vill man göra en Batman. Och jag skulle gärna gjort Musse Pig istället. Då kan det ju bli ett sorts Disney-tema på texture packet till slut med Kalle Anka också. Nice. Vet ni, jag ser fram emot att få måla kroppen sen. Med alla detaljerna, som det här bältet och så. Det kommer se jätteroligt ut. Yes, då har vi alltså Batman-kroppen klar här. Så det jag vill göra nu är ju... Åh nej, han är grå där i och för sig. Jag måste göra gammal klassiska Batman. Kanske borde göra det egentligen. Om vi tar ut den här gråa färgen. Det här kommer se så dumt ut. Han borde ju ha lite svart här uppe i och för sig. Och så Batman-loggon. Alltså jag kanske borde ha såna fötter också. Förutom själva fötterna kom på. Nu gör vi så här då. Så. All right, sen har han ju faktiskt typ kalsipper. Alla superhjältar har, de går ju runt i underkläderna som ni ser här. Han har ju liksom kalsongerna utanpå byxorna. Så där. Skitsnyggt. Så. Jättefint bälte. Av någon anledning så tycker jag att det här blir jättebra. Men det är ju för att jag inte har höga förväntningar på mig själv. Och slutligen då det här märket som man har på bröstet. Så. Som egentligen ska ha en bat i sig. Jag får göra så här bara, så. Det här blir nog bra. Okej. Då har jag alltså gjort Batman. Jättebra, asnöjd. Vi sparar ner den så att jag har den. Då tar vi fram en bat. Och hur ska jag få, kan jag få den i lead? Kan man ha dem här i lead? Vanlig bat. Nej, men kom hit då. Come here man. Vi får nästan göra så här. Give UFO 6M Barrier heter den, va? Barrier. Såna här, vi stänger in buttisen. Det här är barrier blocks som är osynliga block för den som är i vanligt game mode, om man säger. Så vi sätter ut en sån där och stänger in den jäken. Så. Och
om vi nu inte håller i en barrier, då ska man försvinna, precis. Så nu kan vi äntligen titta på vår buttis här. Och då kör vi då F3T och nu ska det här bli en buttis. Oh Jesus, det funkar! Kolla! Kolla vilken vacker skapelse! Det är helt otroligt vad bra det blev! Nej, han hänger upp och ner! Oh! Det blir bättre än vad jag tänkt mig, kolla! All right, jag har nog tid för en till, men jag undrar om vi ska ta en vanlig zombie då, för den har jag ju inte lekt med så mycket. Har den ett extra lager på sig? Jag bara erasar ansiktet så här. För det jag tänker mig, jag tänker mig lite som en sån här... Heter det Demogorgon? Ja, det har fast inte riktigt så kanske. Ja, skitäcklig i alla fall, men det är från Stranger Things. Men jag tänkte om... För zombien vill ju äta folk. Så om vi bara gör världens käft på den här. Och eftersom han, han hade ju ett lager ovanför, då skulle man ju faktiskt kunna göra tänderna där kanske. Börja med själva käften i alla fall. Så om vi tänker oss att zombien har en rund käft så här. Så det kan bli ganska äckligt faktiskt. Vi tar med typ lite gulare tänder nästan. Alltså det ser lite ut, fast det är lite som... Sitter Squidward ut så här typ. Om vi gör ögonen här då. Och så är det hemska, onda ögon. Den blev lite gullig, det var ju inte meningen. Den ska vara ond. Kan se ut som ett stort stjärthål också, men det gör ju inte hit. Oh, vi skulle kunna göra lite blod som rinner ner så här från munnen. Ner typ under här. Till och med ut på kroppen så här. Alltså det ser ju ganska gulligt ut i ansiktet. Jag kan ju inte säga att jag är särskilt bra på det här. Men om vi tar headwear. Det är ju lagret ovanför. Så om vi provar att göra tänderna här då. Nej. Jo. Precis, ett ner. Det kommer inte se bra ut. Det blir... Jo men det är liksom en liten tentakelkänsla. Jag gillar det på något sätt. Det känns som att det blev en helt annan varelse nu. Det gick enkelt, smärtfritt. All right, nu är det så här att zombies kan ju inte leva på dagen. Vi måste göra det till natt. Timeset, vi tar... It's close to midnight. Förbered er på det värsta. Alltså jag tycker det blev bra. Kolla på tandraden liksom. Tänk om det kommer en hel armé så här mot den. Som bara vill äta upp ens blod. Den vill dricka ens blod och äta upp ens huvud och hjärna. Tänk att de sätter hela ens huvud i käften så här. Hoppas ni gillat videon. Om ni har gjort det så finns det en tumme upp knapp här nere ni gärna får trycka på. Åh, nu flyr han här. Nej, snälla tradern, fly. Hemska äckeltandzombierna kommer efter dig. Åh nej. Åh nej, den blir biten och brinner. Kommer det bli en zombie nu? Nej, det blir det inte. Ja, skitsamma. Ha det bra allihopa, hej då, vi ses imorgon och något helt annat.